Leif. Hallå. Jag har tydligen fått uppgift att bygga en stol här. Vi är en för lite. Okej, okay, varför det? Jag vet inte. Det är mycket enklare om någon åker hem. Ja. Har du byggt sån här innan? Aldrig någonsin. Vadå, att du aldrig har byggt en IKEA-möbel? Nej, verkligen inte. Då tror jag du har någon rekord i Sverige. Nej, det kan jag inte tänka mig då. Ni skulle ha tagit hit den där galna snickan. Dessutom är jag... Han heter väl Arga snickare? Arga snickare.